Lite riktig musik nu, hela vägen från Amerika. De var i Solnahallen för en vecka sedan, fick högsta betyg för sin konsert. Här ikväll med nya singeln Ready or Not, The Fugees! Ah.
Fugees. Thank you for coming. I'd like to join you guys with my clarinet on your next tour. No, I could do that. Sha-la-la-la. Have you seen the picture? This is me and the man. Please keep it. It's a souvenir. Någonting nu för våra allra yngsta tittare.